Jag har ett brett nätverk av allt från åklagare till poliser till brottsmålsadvokater som jag har en regelbunden dialog med. Så jag försöker att inhämta information inte bara från partikollegor utan från människor som är aktiva inom olika delar av de rättsrelevanta myndigheterna och hela tiden mjölka dem på information och sen ta med det till politiken och försöka värdera det politiskt. För det här att politiker har för lite arbetslivserfarenhet kring det de fattar beslut om är ju någonting som återkommer med jämna mellanrum. Hur ser du på det här? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.